Hallå alla lyssnare, då kör vi klipp nummer 8, dagen innan julafton. Det här blir sista klippet innan jul. Sen blir det en paus några dagar. Jag ska vara med familj och vänner och fira jul och ta lite lugnt, njuta lite. Men jag tänkte hetsa ihop ett klipp här innan för att det låg med i planen. Klockan börjar bli lite tajt, egentligen hinner jag inte riktigt. Men vi kör, det här är ju viktigast av allt. Vad ska vi rapportera om idag? Jo, vi ska rapportera om februari månad. En månad som innehöll 6 matcher. Och vi skulle spela södra finalen mot E-Pain Trophy-turneringen. Och vi skulle spela mot Northampton hemma. Och jag tänkte att släpper vi bara inte in boll utan vi gör typ 2, så har vi ett jättebra utgångsläge på bortaplan. Vi börjar matchen lite trevande. Vi kör en rak 4-4-2. Fortfarande har vi lite skador och lite trötta spelare. Men ja, det såg bättre ut inför den här matchen. Vi sätter 1-0 efter 50. Känns jättebra. Tänkte liksom att kan vi bara få till någonting i slutet här så har vi ett bra utgångsläge. Men tyvärr, 83 så hänger de 1-1. Och då tänkte jag så här, shit, jag är ändå på hemmaplan nu. Ska vi få kryss här, då måste det tvinga mig till vinst på bortaplan i princip. Men i slutskedet, sista minuterna, så gör vi 2-1. Båda målen i den här matchen var ju riktiga tavlor. Så att jag får verkligen tacka högre makt att vi fick in de här 2 bollarna. Så att första matchen, svinbra. Nästa match på schemat var återigen en hemmamatch mot Rotherham. Rotherham slår på 4:e plats, en toppmatch alltså i ligan. Utsålt, fullt på läktaren, jätteövertänd trupp, det skulle bli jätteroligt att spela. Tyvärr släpper vi in 1-0 efter 3 minuter. Och då tänkte jag så här, är det en sån här match? Det, liksom, det kommer bara hagla in och det kommer bli 17 skott emot och så vidare. Men jag tycker att vi stod upp bra i första. Vi hann till och med peta in en 1-1 boll strax före halvtid. So igen, som har spelat superbra senaste tiden. 1-1 i halvlek. Vi kommer in i andra, spelar bättre, spelar upp oss. Justerar runt lite i truppen, ändrar lite på mentaliteten. Vi hänger 2-1 på hörna. Det var Ashley Harris 100:e ligamatch för laget. Jätteroligt för honom. Tyvärr så drog han på sig en skada i den här matchen. Och blir nog borta månaden ut skulle jag gissa. Men eftersom ettan Carlisle i tabellen kryssade sin match, så skiljer det bara 2 poäng upp nu till första platsen. Så det är ju skitspännande. Så att nästkommande match borta mot Leyton Orient. 9:e placerade laget i tabellen. Tufft, trodde jag. Vi hänger 1-0 tidigt, efter 2 minuter redan. Och vi hänger 2-0 efter 26 minuter. Och då tänkte jag så här, äntligen, nu släpper det. Men som sig trogen bör, så kommer 1-2. Och vi kommer att släppa in 2-2 innan halvleken är slut. En helt händelsefattig andra halvlek, så att matchen slutar 2-2 och ja, jag får ändå vara nöjd tycker jag. Tittar vi på de sista 3 matcherna så ser vi här att krysssjoket har infunnit sig. Vi skulle spela borta mot Northampton då i returmötet i Pain Trophy. Jag hade hoppats på att vi skulle göra 2 bollar idag, så hade vi det hemma. Vi gör 1-0 efter 1 minut. Släpper in 1-1. Innan halvleken är slut. Vi flyttar upp trupperna lite i andra halvlek. För att sätter vi 2-an, så att säga 2-1. Så kände jag att då behövde de göra 4 bollar för att vinna. Efter 60 så hänger vi 2-1 på hörna. Tror jag. Och 2-2 kommer tyvärr ganska tidigt efter 75:e minuten. Så det var en kvart sista där som varit lite svettigt. Men, nej, fan vad skönt. Vi är vidare på 2-1-bollen då på hemmaplan. Så nu möter vi Bradford i den finalen. Det ska bli jättespännande. Det kommer komma i nästa månad.
Sen har vi nästkommande match mot Carlisle. Och här var det ju ganska lite det skilde mellan oss upp i tabellen då. Så att skulle vi vinna här så skulle vi faktiskt överta första platsen. Men innan första halvlek är slut så har vi 0-2. Och jag tänkte att herregud, det kommer gå till helvete här. Jag gjorde ingenting i halvlek, inga justeringar eller någonting. Jag tänkte liksom att får vi bara in 1-2 så kanske det lossnar. Vi får in 1-2 efter 56 minuter. Och jag tänkte nu har vi hugg. Men så kommer Beck, hänger 3-1. Och då är det bara en kvart kvar på matchen och tänkte jag så här, nu är det kört. De här kommer vinna ligan i år och vi får kämpa om kvalplats. Men Hans och Chopra hade annat i tankarna. Hängde varsin boll relativt tätt och 3-3. 3-3 på hemmaplan mot Liga 1 får ändå ses som ett resultat som jag är jättenöjd med tanke på att vi låg under med 3-1. Sista matchen för månaden var mot Chesterfield och den också, som de tre tidigare, vart kryss. Chesterfield låg på 23 plats, så att ännu en dålig match mot ett dåligt lag. Vi ligger under till och med 1-0 ända fram till timmen nästan innan vi gör 1-1. Som tur är i den matchen så förlorar Blackpool som ligger på andra plats. De förlorar borta mot Preston som ligger sist med 1-0. Så att det börjar tajta till sig rejält upp i toppen nu. Tittar vi på tabellen så ligger vi på samma poäng som Blackpool. Som ni ser, 66. 3 poäng upp till Carlisle. Även neråt, Sheffield United 2 poäng. Dons 3 poäng. Bristol City 4 poäng, så att det är ju tight så det förslår upp i toppen. Så att det kommer bli en ruskig avslutning. Helt klart. Dock så såg vi att vi gjorde mycket mål den här månaden. Och vi verkar inte ha några problem med målskyttet på det stora hela. Harris gjort 18, Chopra 17. Osman Sow har kommit igång. Gjort 12 mål. Vi har även Jed Wallace gjort 10. Så det är de fyra då som får stå för produktionen. Och det tycker jag har funkat jättebra. Så att håller det bara i sig så vi kan stänga bakåt så kommer det gå bra. En kort titt på lite lagstatistik. Lite på form och sådär. Så tycker jag att det ser bra ut. Vi är tredje bästa på insläppta. Vi är tredje bästa på framåt. Vi har en jättebra hemmaform. Och som ni ser på match utan förlust ner till höger så ligger vi toppen, men kolla Carlisle, 16 matcher utan förlust. Det blir svårt. Jag hoppas verkligen att någon kan tvåla dit dem så att de börjar tappa lite poäng så vi har någonting att jobba emot. Men ja, vi får se. Som sagt, lite stressigt. Jag kommer försöka hålla det här kort. Jag vill önska alla en riktigt, riktigt god jul. Så hörs vi förmodligen, eller vi kommer höras i mellandagarna. Jag har lite andra klipp som inte bara innefattar resultatrapportering och se lite mål och sådär. Men det tar vi då. Så att ha det jättegött nu, käka god mat, chilla med familjen så hörs vi sen. Hallå!